nu så ska vi ha hört världens första bilmotor. Och då vill jag påstå att vi kanske nu har möjlighet att uppleva världens kanske sista stora bilmotor i kallade förnuftets namn. Jag ska dra in lite bränsle här för att det är många cylindrar som ska dela på det hela. Och så får vi se om vi kan få lyssna på då inte bara världens första utan kanske också världens sista bilmotor av storlek att säga. Jag får räkna fingrarna så att jag